Nu är novembermörkret över oss och imorgon förväntas den första snön dra in i vårt område och med den halkan. I Hallstahammar kör man för andra säsongen i rad kampanjen Håll dig på benen. Ett samarbetsprojekt mellan kommunen, landstinget och Hallstahem där alla Hallstahammarbor som är 55 år eller äldre får gratis halkskydd till sina skor. Kommunen i sig jobbar ju väldigt mycket kring frågan kring trygghet och säkerhet rent generellt, och det här är ju en viktig del så att säga för att förebygga olyckor. Och just när vi ser tillgänglig statistik sen tidigare att vi har ett 20-tal ungefär då, allvarliga fall av halkolyckor per år, så det här är ju en viktig del, och förhoppningsvis kan vi ju på sikt då minska och bryta den statistiken så att det blir mindre omfattande. Vi hade cirka 1500 utdelade halkskydd då under föregående säsong. Så det var en succé i form av många som tyckte att det var en god idé. Användandet av halkskydd är en viktig åtgärd som är ett komplement till samhällets övriga förebyggande insatser. De samhällsekonomiska vinsterna är ju relativt stora enligt olika typer av beräkningar. Vi har fått till oss att det kan kosta uppåt en 250 000 en enskild halkolycka då, så att säga, i samhällets vård på olika sätt då, och olika kostnader som det medför för samhället. Så att det är en ganska stor vinst som den här investeringen kan leda till då, rent ekonomiskt om man vill se det utifrån den aspekten också. Då. Förutom för individens givetvis långvariga konsekvenser för den då. Vad är det för olika typer av halkskydd ni har? Ja, det är två olika modeller. Då. Det är ett för hela foten och ett för hälen. Så att det finns ju två varianter att välja på. Då. Och sen finns det olika i olika storlekar. Då. Så, ja, man får ju prova sig fram vad som passar bäst helt enkelt. Och för de som är intresserade och vill ha ett halkskydd och missade förra säsongen, hur gör de? Ja, då antingen kommer man till kommunens reception här i Hallstahammars kommun eller på vårdcentralen i Hallstahammar här i tätorten. Och under vardagar, då under de ordinarie öppettiderna på vardagar, måndag till fredag. Hur många halkskydd räknar ni med att bli av med den här säsongen? Det är svårt att säga, vi får väl se. Vi hoppas ju på att det är så många som möjligt att ta chansen även i år då. För tredje året i rad har 10 chefer eller ledare nominerats till utmärkelsen Årets offentliga chef. Ett pris som delas ut i samarbete med tidningen Offentliga affärer. Kristina Axelsson, kultur- och fritidschef i Köpings kommun, är en av de nominerade. Det känns jättehedrande och överraskande naturligtvis. Jag var inte alls förberedd när de ringde. Varför tror du att just du har blivit nominerad? Ja, kanske för mitt sätt att jobba, att ta tillvara åsikter från medborgarna, från mina medarbetare. Att försöka vara rättvis, jobba för jämställdhet och så vidare. Vem som blir årets offentliga chef avgörs den 12 november på Aros kongresscenter i Västerås. På en och en halv månad har Hallstahammars kultur- och idrottsförening haft 4 inbrott. Vid samtliga tillfällen är det en mindre summa pengar som har stulits, tillsammans med läskflaskor, godis och USB-minnen. Vid 2 tillfällen stals även webbkameror, och i söndags då det 4:e inbrottet ägde rum fick tjuvarna med sig en dataskärm, en router och en dator där föreningens alla medlemsuppgifter finns. Jag är jätteledsen. Dator som jag har, allas förenings och medlemmars uppgifter där. Det är mycket, mycket värt för mig. Inte för honom. Tjuven kommer och har stulit från en ideell förening. Vi har några tränare som de kommer träna här som arbetar med klubben 5-6 gånger per vecka. Benny Risberg för detta landslagboxare, Rickard Rittersson, länsmästare, för detta länsmästare. De kommer att jobba 5 gånger utan att någon betalar lön till dem. Och sen tjuven kommer att ta allt av de grejer som de har sparat, som de har köpt. Det är inte rättvist att han gör så här. Vid inbrotten har skadegörelse skett på dörrar och fönster, och den åverkan har kostat mer sammanlagt än själva stöldgodset. Polisen kunde tyvärr inte ställa upp på en kommentar, men säger att de ser allvarligt på brotten och att fallen är under utredning och att gärningsmännen mest troligt är unga individer med tanke på de föremål som stulits.
De alla är jättearga att de kommer och göra någonting mot en idrottsklubb. En idrottsklubb som har inte många saker. Vi har inte så mycket pengar. Vi skäms att du kommer att ta 3 drickor, 5 drickor. Jag tror dina kompisar måste säga någonting till dig.